Många skulle säga att entreprenörskap är framgångsrikt företagande eller nyföretagande, att det handlar om tillväxt. Många skulle säga att det handlar om en person, entreprenören, som till exempel Ingvar Kamprad. Men det visar sig svårt att följa och försöka kopiera framgångsrika företagare. Så hur fungerar ett entreprenörskap egentligen? Jag heter Johan Gaddefors och är professor i företagsekonomi med inriktning entreprenörskap på landsbygden. Som så mycket annat så är entreprenörskap olika saker, och för mig handlar det om förändring. Hur går förändring till? I min forskning lyfter jag fram omgivningens betydelse, och då blir i mitt fall landsbygden intressant. Om man pratar om entreprenörskap på landsbygden så tänker många småföretag att det ska finnas många småföretag på landsbygden. För att kunna starta ett nytt företag så krävs det egentligen att mycket händer runt omkring de här företagen. Så att hela miljön behöver växa för att ett nytt företag ska komma upp på ytan. Det betyder att om man satsar väldigt hårt på enskilt företagsstöd så kanske man tappar bort en massa andra saker. Jag har tänkt på det här som ett isberg där toppen är det här framgångsrika företaget. Och vi har tittat väldigt mycket på toppen, men för att förstå vad som händer där och hur det kan ske så behöver vi väga in hela berget, hela isberget. Det är inte bara företagens ekonomiska värde som växer fram, utan en massa andra värden också. Till exempel möjligheten att faktiskt bo kvar på landsbygden. Möjligheten att bidra till ett mer hållbart samhälle. Det är sådana värden som jag hör folk prata om och som också är jätteviktiga. En central funktion här har lantbruken. De är absolut i centrum och jättespännande att studera. Men det händer också mycket annat runt omkring som är en förutsättning för att landsbygden ska kunna få ha kvar skolor, bank och post och mack och ett socialt liv som behövs där ute. Företagande blir en del av livet på platsen, inte enbart ett sätt att tjäna pengar. Så i min forskning så samspelar de här värdena och blir en del av den entreprenöriella processen. Och det hänger ihop med att skapa en fungerande plats, en fungerande landsbygd. Teorin om entreprenörskap handlar om att bättre förstå hur människor löser problem i vardagen och hur det förändrar vår tid. Det är den breda definitionen. Och min uppgift här är att bättre förstå hur entreprenörskap leder till en mer hållbar landsbygd.